Då var vi tillbaka i gamla Rosberga igen, vid den här milstolpen från 1876. Den ligger efter vägen mellan Horndal och By. Och i bakgrunden kan vi se ett rött hus borta fjärran där. Det är gamla småskolan i Rosberga. Och på andra sidan vägen låg gamla storskolan som är borta nu. Här borta ligger själva Rosberga centrum. Men nu ser vi det ur en annan vinkel än vad vi brukar se den på min modelljärnvägsanläggning. Men vi lämnar nu milstolpen i gamla Rosberga och så åker jag hem och tittar då på anläggningen hur jag har försökt gestalta nya Rosberga. Vi ses där. Ja, nyss tittar vi på en riktig milstolpe då i gamla Rosberga. Men ordet milstolpe kan ju också vara en metafor för att man har nått en viktig punkt i en process till exempel. Vi ska titta på några viktiga milstolpar då i det här modellbygget som vi står i nu. I år är det 25 år sedan själva huset här blev färdigt. Och det kan man väl säga var milstolpe 1. Huset är en modell av min barndomsstation Morshyttan. Förebilden är tyvärr borta sedan 40 år. Innan jag visar vad som är nytt här inne nu så tänkte jag att vi skulle göra en snabb rundvandring runt anläggningen här. Anläggningen är ju i och för sig väl redovisad tidigare, men det kan ju finnas en del nya tittare som behöver en liten uppdatering av vad det är vi håller på med här inne egentligen. Anläggningen är tänkt att visa ett fruset ögonblick på morgonen den 27 juni 1959, den dag som Ingemar Johansson blev världsmästare i tungviktsboxning. Och vi börjar här och vi ska gå motsols runt hela anläggningen. Det huset här, det är mitt barndomshem. Jag är född där, jag är född i huset faktiskt. Jag är inte född på sjukhus. Och här bodde vi till jag var 17 år gammal. Vi ska fortsätta vandringen här bort till Morshyttans station. Här har vi den. Det är min barndoms järnvägsstation. Här klev vi på tåget när vi åkte och hälsade på mormor och morfar uppe i Medelpad. Och som jag sa så är den här, allt här borta här sedan 40 år tillbaka. Så här ser det ut på platsen idag. Vi ska flytta oss vidare nu till gården Lindmarks i Morshyttan. Den ligger här. Och här bodde min far och mor från 1941 till 1948. De hyrde ett rum och kök för 10 kronor i månaden. Och där födde de 3 barn och ett fjärde var på väg när flyttlasse gick till stugan vi nyss tittade på där borta i Rosberga. Den här långväggen som vi nu har synat, den kallar jag Lilla Morshyttan och det är alltså första delen då utav modelljärnvägen här hemma. Den vart klar april 2016 och då kan man säga att det var väl milstolpe nummer 2. När Lilla Morshyttan var färdig här då fick jag erbjudande att skriva en bok och det gjorde jag. Den kom att kallas Min väg till Morshyttan och den utgavs 2017 första gången vid marknaden i Strängnäs. Och här ser vi förläggaren Jocke Sannagård och innan boksläppet här. Och det kan vi säga då, det är milstolpe nummer 3 när den här boken var färdig. Men redan 2017 började jag fundera på om jag skulle bygga ut den här banan då. För det är bara en väg byggd här, motsatta väggen där som vi kan se på den här inklippta bilden. Det fanns ju inget landskap alls, det var bara en transportsträcka. De här funderingarna om en eventuell utbyggnad det presenterade jag i en YouTube-serie som hette Vägval Morshyttan sommaren 2017. Och då fick jag många tips från kamraterna hur jag skulle göra och vad jag skulle kunna tänka på. Och utbyggnaden körde jag igång med då på hösten 2017. Och tankarna och hur det körde igång med det här utbyggnaden det presenterades i tidningen Allt om hobby nummer 2 2018. Vi ska vandra vidare nu mot utbyggnadens första del. Och då kommer vi hit. Det här är banvaktsstuga 109, Markusbo. Och här bodde en barndomsvän till min farsa. Han hette Einar Andersson och han såg ut så här. Han blev flygmekaniker och han var med när flygvapnet sålde B-17-plan till Etiopien. Och de flög ner flygplanen och sen så stuvade man in besättningarna i ett fraktflygplan, en Bristol Freighter, och skulle köra hem dem. Och flygplanet störtade mot Amalfi-halvön i Italien.
21 personer av de 25 ombord dog, däribland Einar Andersson. Och jag blev så fascinerad av den här olyckan så jag åkte faktiskt ner till Italien och besökte olycksplatsen. Och i och med det här, jag hade ju inte tänkt bygga den här från början va. Men jag kom på att jag måste ha med banvaktsstuga 109. Problemet var då att jag hade gjort rälsen precis invid väggen. Och banvaktsstugan ska ju ligga på andra sidan järnvägen. Så jag var tvungen att svänga ut rälsen här för att få plats med stugan. Trots krånglet med att dra om rälsen här så tycker jag ändå att det här var värt besväret. För det var en av anläggningens mest lyckade delar tycker jag med banvaktsstugan uppe på klippan här och tåget som kommer i bergsskärningen här. Och själva olycksplanet då svävande här ovanför Einar Anderssons barndomshem. Vi ska fortsätta vandringen på den här nya delen nu. Här bakom har vi en uppställningsbangård med 6 spår. Och fortsätter vi fram här då så kommer vi till den här nya delen, Nya Rossberga. Man kan säga så här att på Morshyttan-delen som vi tittade på nyss, där ligger alla hus rätt i förhållande till varandra. Och alla hus har ju förstås sin förebild i verkligheten som de såg ut 1959. Här har också alla hus sin förebild. Men jag har möblerat om kåkarna lite grann. Jag får inte plats med dem riktigt som jag ville annars va. Först tittar vi på huset Rappens här. De var pionjärer genom att skaffa tv väldigt tidigt. De skaffade tv till fotbolls-VM 1958. Och i deras vardagsrum var det alltid fullt med folk som ville titta på den här nya uppfinningen. Men det var väldigt dålig mottagning så att de var tvungna att hissa upp en antenn otroligt högt upp i luften.